trav igen. Ja, bra. Sträck på det, titta uppåt, utåt. Där, ja, så. Bra Sandra, bra. Kanon. Så kommer du fram i galopp. Bra, så sträcker du på dig och går ner i trav igen. Titta uppåt, utåt. Så ja, så saktar du av till skritt. Sträck på dig och titta uppåt, utåt när du gör det. Du kan ja. Titta uppåt, utåt bara. Så sträcker du på dig, titta uppåt, utåt och så saktar du av till skritt. Bra.